Dags för TikTok-trender. Eller vill du dela på den här? Det här kommer ju bränna. Ja, det kommer bränna. Gött. I din gött. Åh. Oh. Måste ha en till. Jag här. Skär av. Men jag har gjort det, du ser ju. Där. Tunga svina. Det är klockan 5:07, eller snart 10:00. Ska man andas? Ska man försöka andas. Ja, vi provar. Sluta, du får inte filma mig. Aj, det gör ont. Aj, vad det svider. Jag har aldrig haft en stor näsa i hela mitt liv. Det sista grinchen. Grinchen? Ja, då väntar vi. Shit. Fattar du vad man kommer lukta vitlök i näsan sen? Alltså det svider så in i helvete. Och det rinner över. Det har gått. Jag vet inte hur länge det har gått. Snart 10 minuter. Hallå, nu har ni... Ska vi ta ut dem nu eller? Vi har 5 över. Ha? 5 över. Det är typ 2 minuter kvar. Det rinner ju över. Jag tror det bara känns som det. Nej, jag blåste till. Det bara... Kolla. Det är för din mun. Nej. Åh. Oh. Det var inte så farligt. Men nu, den här är brutal, tror jag. Jag måste ju få ut det. Men shit, vad klar jag blev i näsan. Vad bra, du behöver aldrig använda det där sprayet. Nej, det tror jag inte. Usch. Jag tror att det enda resultatet jag får är stora näsbollar.